Varför? Jag kan inte förstå mig på varför jag alltid ska vara sjuk de dagarna. Men ja, det är inte jag som bestämmer när jag blir sjuk. Det har varit en jobbig vecka, jobbat mycket och så. Okej. Ja, det är inte Jag mitt måste problem. andas. Okej, Vad sägs om det här? Om vi kör bröst idag. Är det okej med det? Är det okej med det? Oj. Vänta. Av något konstigt sätt så blev jag... Va? Jag kan inte stämma. Jag är frisk. Ja. Fan vad gött. Ja, men vi kör bröst. Vi kör bröst. Var inte du sjuk nyss? Var inte du sjuk? Din jäkla män! Ja. Vi går då! Kom! Det är någonting med För helvete! Vi kör.